Veckans sparpodd gästas av Christian Kopfer, råvaruanalytiker på Handelsbanken och vi pratar givetvis råvaror. Vart är oljepriset på väg och varför finns det en strukturell efterfrågan som stiger varje år? Basmetaller, kraftiga prisuppgångar under våren, men nu faller tillbaka. Vad säger detta om konjunkturen och inte minst inflationen? Detta och mycket mer tar vi reda ut. Nu kör vi igång! Jag säger hjärtligt välkomna, Sparpodden, ny vecka. Och jag säger välkommen in i studion, Christian Kopfer. Välkommen hit. Tack så mycket. Du är råvaruanalytiker på Handelsbanken och det blir råvaror vi ska prata i det här avsnittet. Det låter naturligt. Ja, det låter det känns som ett ämne som du kan ganska väl. Ja, men det, det är nånting som jag har jobbat med under ett gäng med år. Jag började med det sedan 2007. Ja. Och det, var finans, det var precis innan finanskrisen kom 2008-2009. Jag var på en isländsk bank då, på den tiden. det slutade inte så väl. Nej. gissar eller? Exakt. Ja. Ja. Exakt. Men du kunde gissat på någon annan också. Det, fanns, det var ett gäng där som gick i, i konkurs samma vecka, faktiskt, ja. 2009. Men det är där man känner igen. Så det var därför jag, jag gick på det enkla. Ja, det var rätt. Ja. Ja, det ser man. Ja. Hur landade råvaror? Liksom, var det redan på lågstadiet? Ja, olje, <laughs> oljefatspriset... ah, det, var, det var en kul fråga, faktiskt. Nej, men det, det, nej, men jag, ja, det låter ju sjukt klyschigt, men jag, jag spelade ju extremt mycket det här spelet Finans när jag var barn. Ja. Och, du, det gjorde jag också, ja. men jag har men jag ingen råvaror. <laughs> nej, men du vet, Det som var mest värdefullt då, på det spelet det var järnverken. Ja, ah, just det. Och, och järnverk är ju... Ja, det heter ju stål, stål, stålverk. Ja. Så jag vet inte om det har någon koppling till det. Men eh, sen jag började, När jag flyttade till Stockholm och, eh, precis i början, på, på efter millennieskiftet ja. så började jag jobba med energi och telekom som konsult. Ah. Och på den vägen kan man väl säga att det, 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 det utvecklades. Och en, en väldigt god vän till mig som eh, pitchade idén att då som vi var inne på, behövde en råvaruanalytiker 2007. Aha. Och då, då kom jag in där. Ja. Ja. Och sen fick jag vara kvar något år? Då och sen... ja. <laughs> Två år, faktiskt. Två. Ja. Nej, men vad som hände var att det blev uppköpt av Ålandsbanken ah, okay. som då skulle fortsätta den institutionella satsningen. Men i den vevan då så valde jag att sluta. Ja. Uh, det kan man ju tro att man får sparken då, men det var faktiskt lite så eh, och, eh, Det var inte så jättemånga erbjudanden i och för sig då på, på marknaden kan jag erkänna 2009 Jag eh, hade eh, två stycken att välja på, men jag var, då valde jag Nordea Och eh, det blev det väldigt bra tycker jag, ja. så jag var valde där ärende till eh, 2021 Och sen började jag på Handelsbanken då Just däråt. det, där du är idag? Ja! Ah. Men nu Kristian, eh, vi, vi ska ju snacka råvaror och, eh, Ja, men för mig så är, jag är, absolut, jag är inte expert på mycket, men jag är absolut inte en expert på råvaror. Men min bild är att de har liksom ett naturligt tak, något naturligt botten. Det studsar däremellan. Så att investera mot råvaror, det finns liksom en begränsad uppsida. och Därmed så blir jag lite, så här, lite lätt passiv. Stämmer den bilden? eller Hur ska man tänka kring råvaror? Men det ligger mycket i det du säger. Råvaror är nästan alltid på väg. någonstans. Det finns vissa råvaror som är mer volatila, som man säger, på finansspråk, eller mer rörliga. Med större kast. Och så finns det de som är lite mer stabila. Men i princip så är samtliga råvaror... Eller inte samtliga, men många av råvarorna – basmetaller, råolja, gas och många flera andra råvaror handlas på finansiell termin. Så de speglar den oro och de förhoppningar som finns i allmänhet på finansmarknaden. De är alltid på väg någonstans. Det finns alltid en förväntansbild vad som, vad som kommer hända och så vidare. Eh, på, det, på din fråga, tak och botten. Ja, i teorin. Men det finns också en del undantag där det drar iväg väldeliga från de ska man säga, mer teoretiska bottnar och tak. Ta till exempel oljepriset då, som, var nere på mi, som var nere på minus. Just man brukar ju nästan alltid säga att råvaror kan inte bli mer än, än, än värdelös. Det vill säga noll. Va? Ja. Det händer ju i sin tur extremt sällan. Ja. Det hade vi minuspriset, till exempel. Kan vi få extrem brist kortsiktigt? Ja. det kan vi också få. Då, då kan, om vi såg niklet för några månader sen gick från 20 000 dollar till 100 000 dollar på en dag. Vi har ju många sådana exempel genom, genom historien där det har varit våldsamma kast. Ja. Så det där med tak och botten, ja. Oftast, då, men, men, ja, men det finns undantag. Men, men det är svårt att ackumulera avkastning. Liksom den här, om vi säger en klassiskt fint bolag, en aktie som delar ut lite, och så återinvesterar man det där, och så blir det bara ränta på ränta. Och sen över en 40-årsperiod har du fått ganska många tusen procents avkastning. Mm. Om jag köper lite oljekontrakt, så har jag svårt att se att jag kan få samma. Nej, då Avkastning över en längre tid. Nej, men Då tycker jag, då i det läget att man vill ha, då kan du titta på bolagsexponering. Ja, det. det finns ju många bolag som har eh, eh, sin, sin huvudsakliga exponering mot en specifik råvara eller en grupp av dem. Ja. Där kan du hitta och Då kan du fråga, kan du fråga dig själv ja, kan man hitta ett bolag där du kan få den här akkumulativa effekten ja. år över år. och Då hittar man ju det i, i, i sådana bolag som är duktiga på att växa. Just det. Och det finns flera såna. Jag började 2007 täcka ett, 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 ett metallbolag som heter Boliden. Det stod då ungefär 150 kronor. Det var faktiskt toppen då, 2007. Ja. <laughs> När jag började bevaka det där. Och bevaka De har eh. inte varit över den toppen? Nej. Nej. I, i, och det var inte så länge sen som aktien stod i 500 kronor. då har de delat ut pengar varenda år. Just det. Men jag kommer under, under finanskrisen 2008-2009 som lägst var aktien nere på 10-15 kronor. Ja. Så att det, det finns ju många exempel du kan hitta exceptionellt bra ja. avkastning som aktieägare. Lundin Petroleum eller Lundin Energy som nu blir ett vindkraftsbolag. En annan ja. sån historia som har gett tusentals procent över tiden. Det har över varit tiden. Duktiga på att, uh, Få eh, Utvinna råvara, se till se sälja den där och använda det kassaflödet till att eh, förbättra. verksamheten. Och så att förbättra verksamheten, att växa verksamheten, men också att sköta av, eh, verksamheten effektivt men också att dela ut Just. pengar. Till. Att den kombinationen är väldigt viktig och en framgångsfaktor ja. För, ja. för råvarubolag och råvaruaktier. Ja. Nej, men, och det, det där är jättebra. Och, och det är klart att... Eh, bolagen, det är där, där magin kan hända. Det är där man kan få den här akkumulativa effekten. Men, och man, för man kan ju också investera direkt i enskilda råvaror. På vilket sätt fyller liksom en råvara en funktion i en portfölj? Fyller någon funktion Eller är den bara ett medel för bolag? Ja, men det beror lite på. Det är, råvaror är, I vissa fall kan det vara ett väldigt bra skydd mot inflation. Ja. Och Det är ju någonting som har blivit väldigt eh, aktuellt, det. Ja, det. som vi upplever just nu. Vi har eh, högsta inflationen på decennier ja. i ekonomin. Och eh, eh, I grund och botten har det sin förklaring i råvaror. Vi har haft en helt oöverträffad situation, vi var inne på det tidigare, med att i princip varenda råvara hittar du på rekordnivåer samtidigt. Ja. Det händer i princip inte annars. Och när du har allting drivet av penningpolitik, drivet av finanspolitiska stimulanser, får upp dem till rekordnivåer. Då har det drivit inflationsnivåerna till helt extrema nivåer som du har, har, har fått enorma, skapat enorma flask, flaskhalsproblem och så vidare. Ja. I det fallet så, så fyller ju en, en råvara en, en funktion på så sätt att det kan vara ett ganska bra skydd mot, mot inflationistiska tendenser och ja. den typen av, av vad säga, värdeförstörande för pengar. Men Vilka då, vad pratar vi då? Alltså är det klassiska ädelmetallerna, guld och silver? Eller är det... ja, jag tycker nog att eh, sådana metaller som är egentligen bäst skydd mot inflation eh, snarare eh, industrimetaller som koppar. För Det är också en metall som används väldigt brett i ekonomin. Ja. Den används till allt från till transporter. Den används i bilar, den den används i, bilar, den används i eh, anläggningsmaskiner, den används i fastigheter och inte minst då elektronik. Just det. mobiltelefoner och Men så vidare. Va? Men, säg att vi är i det scenariot vi är just nu, Vi är mitt i liksom en inflationshost, kraftigt höga inflationstal. Det många tror ska vara övergående. eller Vi hoppas ju det, för ser vi 7-8 procent konsekvent över tid Nu mm. har vi liksom större problem. Men härifrån sett, är koppar ett bra skydd när redan inflationen är ett faktum? eller är den inför. Ja, nej, jag, vi, vi har trott under en period, sen är det svårt exakt att veta. När det händer. Men om vi tittar på våra, våra, rekommendations, våra rekommendationer om man tittar, går in i 2023-2024 så har vi i princip nästan bara, har vi haft bara säljrekommendationer under ett halvår. Ah, okay, ja. Det är för att vi tror att hela råvarucykeln kommer att rulla, som kallas för rulla över, ja. eller gå från en väldigt i princip överhettad situation till att få in betydligt lägre, komma in på lägre nivåer. Och I grund och botten har det att göra med att konsumtionen i samhället efterfrågan på kapitalintensiva produkter i samhället, kommer att komma ner. Ja. Och det ser vi börjar se redan exempel på nu. Och Det är ett resultat av enorma kostnadsökningar för ja. företag och för hushåll. Ja. Och när du ser det på samma gång, tillsammans med eh, kraftigt ökade räntor det är ju en extrem äh, giftig... Äh, Giftpiller, om man ska säga. Ja. Okay, så Det vi egentligen har sett nu, den här supercykeln för konjunktur... Eller, eller vet om man kan men den här superuppgången då för alla mm. råvaror. Den börjar nu gå, gå mot sitt slut. Är det det du hintar om? Lite? Ja, men det gör, det. gör det. och det har vi redan, om vi tittar på stål till exempel, stål ja. i Europa, så har det fallit eh, under... Tre, tre månader ungefär redan det har det gått ner från, titta på nivåer, så ungefär 1400 euro per ton för det mäts i euro på, på europeiska marknaden ner till under 900 euro. Ja. En Rejäl nedgång. Ja. Kopparpriserna har gått från 11 000 dollar ner till dryga 8 000 dollar och så vidare. Det har flera sådana ja. exempel på det har redan har börjat rulla över och det har fallit markant och det har i grund och botten sin förklaring i rädsla för konjunkturen då kan man säga ja. eller rädsla för, för en väldigt stark avmattning i företags konsumtionsmönster och hushållskonsumtionsmönster. Ja. Men, ja, då borde ju inflationen komma ner härifrån sett. Alltså, om vi nu ja. redan vet att eller, så här, många av de här råvarupriserna har kommit ner. Det gör det lite billigare för bolagen. Då behöver de inte ta ut samma prisökningar och så, vidare och så vidare. Det här borde ju vara ett tecken på att inflationen inte ska vara här uppe på 7-8%. Ja, få... Om man tittar på den, den delen av inflationen som är drivet av råvarorna i sig. Ja. Ja. Den kommer att gå från kraftig inflation ja. till en deflation. Ah, okay. för du, man ska komma ihåg att för varje år som går, för att du ska fortfarande du ska ha inflation i systemet, ja. då måste priserna på de underliggande produkterna gå upp. Ja. Annars får du ingen inflation. Och nu ser vi ju snarare att priserna på om tittar på råvarorna först då, har vi några exempel där du har stål som går in i väldigt mycket bilar, mm. andra produkter. <coughs> vi har koppar som går in i väldigt brett. Eh, zink till exempel också, har också fallit. Och så vidare, många sådana produkter. Sen har vi några undantag. I och för sig. Du har fortsatt väldigt höga oljepriser höga energipriser. Och det är ju en knapp sektor även, förmodligen även de kommande två, tre åren. Ah, okay, ja. Men på många håll ja. så kommer vi att få se deflationistiska tendenser. Deflation, Aha. Prisminskningar som är drivna av råvaror. Och det kommer i sin tur att trycka ner pristrycket i ekonomin ja. och få ner inflationen. Att vi går ända från inflation till deflation det vågar jag inte säga, för det är så mycket annat som påverkar. Det är, ju, kan vara, det är löner i samhället och den typen av... Det är fortfarande är arbetsmarknaden väldigt stram, till exempel. Ja, ja men, okej. men det, det finns mycket jag vill bita på här. Dels då den här... Vad ska man kalla det? För, kortsiktiga eller medellång sikt med råvaror. Att det, det är då cykliskt och så vidare. Men kan man... Och det Å ena sidan och sen å andra sidan kan det finnas liksom strukturella förändringar, det här med elektrifieringen så att säga. Borde inte det ge ett konstant ökad efterfrågan för vissa typer av råvaror? Jämt emot det så att det inte bara finns den här cyklikaliteten. Jo, men det kommer att göra. Men det, det det cykliska mönstret... Det, vill säga, ja. det är så kraftigt? Det är så ja, definierande. ja, men precis. Alltså, du har ett cykliskt mönster som då är drivet av att människan, företag och konsumenter, ändrar sitt beteende beroende på hur stark ekonomin är. Det kommer fortsätta vara kvar ja. så länge vi lever. förmodligen. Så att Det cykliska mönstret har du kvar, ja. men däremot har du ett strukturellt en strukturell ökning av till exempel koppar som vi var inne på här. Ja. Och det handlar väldigt mycket om elektrifieringen av samhället och då ska man sätta det i kombination med att du har en strukturell ökning, ökning på ena sidan ja. och får man titta på hur mycket investeras det i, i ny kapacitet? För det är ju alltid två sidor på råvaror. Nu har vi inte varit inne på så där mycket idag men det är det mest man säger, basala eller grundläggande fundamentet för marknadsekonomi, Det vill säga utbud. Till, tillbyggnad av kapacitet, ja. efterfrågan från företag och konsumenter. Och när, när den ena av dem är, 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 är högre än den andra då går priserna åt ett tal. Ja. Och, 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 och vi ser inte så... Jag ska säga att vi har en påtagligt låg ny investeringsnivå. Aha, på okay. många håll och kanter, till exempel koppar. Ja. Det investeras inte så mycket som det brukar göra i den här delen av konjunkturen. Och det innebär ju då att när vi tittar 3–5 ja. år framåt ja. tillsammans med den kraftigt strukturella ökningen i efterfrågan som drivs av elektrifiering. Alla samhällen i princip i hela världen ja. ska ställa om från att vara fossilberoende till att drivas av el. Det tror jag kommer att dri, eh, leda till en, en förny, förnyad brist ja. på många råvaror. Inte nu nästa år, men kanske säga fram 20, 2025-2026 för att ge en gissning. Men varför görs inte de här investeringarna? Varför är det... man inte... Om vi nu, för, för den ser ju till och med jag eh, att mm. vi vill driva mot elektrifieringen. och Vi mm. kommer att behöva en viss typ av eh, metaller för att göra det här. Och, och Den är ju rätt uppenbar. Varför gör man inte grundinvesteringarna i liksom, prospekteringen? och så vidare? Det finns väldigt många orsaker. till det. det, det ett är till exempel att finansieringskostnaden nu stiger. Om man ska bygga en ny... Tar man ett exempel, en ny vi har ett, en, ett, en, en koppargrupp som ska byggas i Argentina. Argentina är ganska nytt råvaruland. Ja. Det är ett Lundinbolag som ligger bakom det. 3 miljarder dollar. Om inte du har tillgång till det, till det kassaflödet för att finansiera en 3 miljarder dollar då måste man gå till banken och be om pengar eller resa på obligationsmarknaden. Det blir dyrare finansieringskostnad för, det, för detta. Men det har ju varit billigt. Det har varit billigt. Men, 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 men man har inte hunnit eller man har inte haft... Nej, men vi, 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 har, vi har ju under en period nu börjat se inflationistiska tendenser och börjat driva upp räntorna. Ja. Det är det ena bara, ena faktorn. Det andra är att det har varit svå, det är svårare och svårare att hitta tillgångarna. Okej, okay. ja, du få brist i... Ja. Liksom, Mycket tillgångar finns... Till, nu tog jag Argentina som exempel. Det är ett land som är väldigt nytt på råvarumarknaden. Ja. Vad händer om du, säg, säg, du öppnar upp en gruva där, helt nytt. Det blir en helt annan regim om några år. Ja. Den, låt oss säga att den gruvan äh, drar in enorma kassaflöden till ägarna, aktieägarna och så vidare. Och så kommer då en, regering, en ny regim och säger att nej, men det där vill vi ha en ökad andel av. Geopolitisk risk, politisk risk. Va? Ja. Sen har du, det är väldigt mycket ligger i, outvecklade tillgångar ligger i Afrika. Ja. Väldigt hög politisk risk. Vi har haft en situation som har drivit upp det här. Det har kommit, mycket, har kommit av faktiskt Rysslands invasion av Ukraina som har skapat mycket flaskhalsar och brist på många råvaror. Ja. Det har kommit av det som följdes av pandemin. Ja. Det är ju faktorer som kanske inte bolagens styrelserum har varit har känt sig supertrygga i att luta sig emot. Nej. Ofta om man tittar på, För Det är styrelserummet tillsammans med företagsledning som tar de ekonomiska besluten i att de ska bygga nytt och investera enorma eh, belopp. för Det är väldigt kapitalintensivt. Ja. Så, så De faktorer som har drivit upp råvarupriserna till höga nivåer de är såna faktorer som man tycker att ja, men det kanske man inte vill luta sig mot. Nej, nej, det, det är sant. Men du, Christian, på det här ESG eh, ISG... Alltså... Det faller in i många av de där parametrarna du lyfter. Och eh, jag tänker att ESG har ju spelat en ganska stor roll också. I form av att ja, men Vi ställer idag mycket högre krav på miljö, sociala förhållanden, governance-strukturer. Min bild är i alla fall att råvaruindustrin historiskt kanske varit lite smutsig. Mm. Det har skötts på lite oskysta sätt. Och Det är svårare idag att starta gruva, att starta olje... Prospektering och så vidare. För det är inte riktigt samma ESG-krav som vi ställer. idag. Finns den faktorn med i, i spelet? också? Jag kom inte in på Det men, men det är helt rätt. Det, det, ja. finns, det är väldigt mycket ökade krav på, på skötsel ja. vilket naturligtvis har, har, har fördelar och är väldigt positivt. Och ja. det, ta bara Sverige som exempel. Om vi, om vi går till, tillbaka 40–50 år och en helt andra miljöregler i Sverige då ja än vad det är att starta någonting av mycket, mycket större krav. Och så är det i, på, i världen i stort. Sen finns det undantag. Det finns eh, ex, ex, extremt dåliga förhållanden, både, både personalmässigt... Ja. Vi tar, sådana exempel tar I norra delen av Kongo till exempel. har det förekommit mycket banar, arbetskraft i koboltgruvor. Ja. Eh, och där man också man inte har tagit speciellt stort ansvar när det gäller eh, miljömässiga... Så det är inte så att det har blivit en situation som idag är perfekt. på något sätt utan Det finns ju väldigt mycket kvar att jobba på. Men på din fråga har det blivit stramare regler ja. sta, stra, stramare regulatoriska ramverk de senaste 10–20 15 åren? Det, det blivit. Ja. Och, och det, det är bara viktigt att ha med sig att eh, vi ställer högre krav på hur vi ska ta fram de här eh, råvarorna samtidigt som vi också då har en ökad konsumtion en ökad Efterfrågan. Och det går bara inte ihop, liksom, så Nej. som det ju, ser ut just nu. Det Ar... blir ju en, en liksom strukturell köp eh, strukturell prisuppgång på det där. Exakt. Och det, det, det handlar i mångt och mycket också om att det, det blir dyrare, och dyrare att utvinna. Dessa råvaror och det är väldigt bred, brett. Som det blir. För man ska komma ihåg att den här inflationen som vi pratat om går in i råvarusektorn självt också ja. eftersom de använder mycket eh, maskinell utrustning och den blir dyrare och dyrare. Så driver ju upp kostnaden för produktionen mm, och när kostnaden för produktionen går upp, då går också priserna upp över tid. För man kan se att de bottnar man brukar se på priser under konjunkturnedgångar. Ja. De är nästan alltid, i många fall, eh, i linje med vad det kostar på marginalen att producera för de som ligger högst upp på kostnadskurvan. Ja. Så det är kost, kostnaderna stiger, då stiger också priserna över tid. Just det. Så det, det är en ökad... Mm. En, det är en strukturell ökning. Och det, jag, jag har pratat om det på många, i, i många andra sammanhang, men det är det här med att världen kontinuerligt hela tiden ska öka sin konsumtion, va? om man nu tar på råvarusidan. Ja. Som, den ekvationen är lite svår att få att få gå ihop. För det blir, kommer inte bli enklare att få fram nya metaller det kommer inte bli enklare att få fram andra typer av, av så här, råvaror som behövs för att samhället hela tiden ska växa. Det, det är absolut en jättestor utmaning för, för hela samhället. Men, men allt det då är liksom lika borde ju göra det till ett otroligt intressant investeringscase alltså för råvarubolagen. Mm. Alltså, trots att det är dyrt och svårt och höga ESG-krav för att faktiskt få till prospekteringar och så vidare. Men, men, men det borde ju finnas då, alltså så här, om man tänker bara rationellt ekonomiskt, det borde finnas ganska fina pengar att tjäna där, även med högre uppstartskostnader och så vidare. Men, men det är ändå... Varför, varför undviker man att investera i den grad som det behövs? Nej, men det är av det, av det skälet att, att råvaruaktierna går väldigt dåligt just nu. är ju för att Man tar, tar höjd för en ganska kraftig konjunkturförsvagning. Vi, ja, ja. vi har ett konjunkturellt mönster i ekonomin och så har vi ett strukturellt mönster. över tid. Ja. Det konjunkturella mönstret nu övervinner eller vinner över ja. det strukturella mönstret. Det strukturella mönstret kommer att man kicka in, då, eller slå in Und, und, under Det slår in hela tiden, men det kommer att påverka marknaden mer när vi också går in i ett konjunkturellt bättre, en bättre, bättre del av ekonomin. Och Det tror jag det kanske är ett par år bort, men då å andra sidan, tror jag effekten blir ännu starkare ja. kanske, än vad vi sett de senaste konjunkturuppgångarna. Kan vi hitta ett ekonomiskt case eller ekonomisk investeringsmöjlighet i, i, i bolag som är duktiga på inom respektive råvaruområde. Absolut. Ja. Det, det kan man göra. Men Då ska man titta på bolag som har tillgång till... Man, säga att man ska titta på de som har väldigt stora reserver. Mm. stora reserver. Det vill säga, du är inte beroende av att ständigt hitta nya tillgångar. Att utvinna dem och, och satsa väldigt mycket på för då blir det ganska binära utfall. Liksom. Då, då, är det, då är det lite mer på om man tittar på läkemedelsindustrin ja. och pratar om en sån biotek. då. Den kopplingen finns ju i råvaruindustrin så, att, då, så ska man titta på lite lägre som man säga, inte tar med eh, extremt stora riskerna så man tittar på bolag som har tillgång till väldigt stora reserver av sådana råvaror som kommer att vara i strukturellt underskott mm. om man säger fyra, fem, sex år. Ja. Och koppar i en sån metall. kan hitta flera sådana, nickel eller en annan metall som jag tror definitivt kommer att vara i, i blickfånget för den, för den utvecklingen. Och så jag, jag tror absolut, och Tittar vi bara på det ett strikt ekonomiskt perspektiv så kommer vi hitta nya vinnare ja. i den här sektorn. men Det kanske är om några, några år. Men, men det där är ju otroligt intressant. Säg att man vill börja investera då och hitta de här prospekteringsbolagen där, där man har mycket reserver som man kan liksom, eh, jobba vidare på. Sen kommer man ju då oundvikligen oh, in på de här geopolitiska liksom, spänningarna. Mm. nickel vet jag är en råvara som produceras i stor utsträckning i Ryssland. Mm. Hur, vet man, hur vet man vart det smäller härnäst? För nu blir ju rysk nickel och rysk, liksom, metall generellt sett liksom, oacceptabel. Jag tror att eh, världen... kommer... Vi har ju haft en globaliseringstrend under ja. många, många många många, år. Det har nu förbytts till tror jag, en, en antiglobaliseringstrend. Någonting som kommer gå gå mer mot protektionism. Mer att Du kommer dela upp... Eh, det kanske låter klyschigt, men lite mer väst mot öst. Ja. Vi ser redan nu att Indien, Ryssland handlar mer, äh förlåt, Indien och Kina handlar mer med Ryssland än någonsin har gjort tidigare. Mm. Samtidigt som då, det man kallar för OECD-länderna, Europa, Australien, Japan och Nordamerika och några länder i Sydamerika, De sluter sig på sin, på sin kant och handlar kanske mer, med, mer med varandra. Och det kommer bli mer och mer viktigt att man har tillgång till de kritiska råvarorna själva. På så det är, det är annan sån också, men det är ju egentligen inte själva råvarusidan. Men tittar man på råvaror, kan man hitta en, en bolag som har sin produktion i, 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 i länder där man kan förknippa med ganska låg politisk risk? Ja. Västeuropa är en sån ja. marknad, Nordamerika är en sån marknad. Ett par länder, kanske i Sydamerika, som Chile, till exempel är en sån en marknad. Finns några sådana, Kanada, till exempel. Va? Och Har vi alla resurser där? Vi har inte alla resurser, där, men det finns bolag som har väldigt mycket resurser. där. Just det. Och nu är Västeuropa ett land som inte har inte supermycket råvaror, men om vi tar så, återigen, till vi Boliden, som jag bevakar ja. har, har alla sina tillgångar i, i, i norra Europa. Just det. Och i princip nästan allt faktiskt i Norden. Ja. Så, så, så att, och det, det, nu har ju varit en hel del prat kring miljötillstånd och så vidare i Sverige. De ja. år. Men det brukar man annars klassificera som ett land som är väldigt låg, stabil politisk risk. Ja, ja. Men, men vilka råvaror eller naturtillgångar har vi inte då i den här västvärlden? Vad är vi beroende av från Kina, Indien, Ryssland? Ja, men det, det är något som har varit väldigt aktualiserat den senaste tiden är ju, är ju olja. Just det. Olja finns i princip inte alls. i, ja, i Norge är ju ett, ett ja. lysande undantag, då ja. känner, och tidigare också varit Storbritannien. Ja. Men det har inte, på no, eh, har inte varit så stora tillgångar att vi kunnat tillfredsställa efterfrågan på den europeiska kontinenten. Utan Europa har varit extremt beroende av att importera olja från andra delar av världen, Saudiarabien, Afrika, Ryssland. inte minst. Va? Så Det, det är ju produkter som, som nu Europa vill ta ett steg i bort från så snabbt som det bara går. Ja. Och Det är ju högaktualiserat just nu. Men det gäller typ metaller. Ja. Då finns det en bättre möjlighet att kunna bli självförsörjande. Ja. Ja. Men Oljan, om vi hugger på den. då, för att Det är ju det, det som har varit i blickfånget jättemycket. Eh, kraftiga eh, volatila rörelser i oljepriset. ju har, har liksom pendlat mellan 130 och ner till 100. Och vart det står när någon lyssnar på det här, eh, liksom dollar per fat, mm. det kommer vara svårt att se. om. Eh, men vart är liksom oljepriset på väg? Kom, är det är det här för att förbli liksom, strukturellt högre än vad det har varit? Eh, eller vad tror du? Jag tror det är på väg, på, här för att bli strukturellt högre. än ja. vad det har varit. Men att se, vad har det varit historiskt? Ja, vi kanske har ett Snittpris på någonstans 70–80 dollar. eller något sådant. Ja. Och Det har att göra med... Att vad ligger, nu är vi tillbaka Vad ligger för de oljefält som har högst produktionskostnad och investeringskostnad att sätta ny nya reserver i produktion. Ja. Tittar man på var de ligger, så ligger de någonstans eh, runt, runt de nivåerna. Så det tror jag är någonting du, någonstans där du hittar den, en, en, en riktig genomsnittsnivå, om man, om man, eh, historiskt, då, den förklarar det. Ja. Så jag tror jag det, det är hög sannolikhet att vi kommer få strukturellt högre priser. Och varför då? Jo, därför att världen, inte, inte nu 2022, men med hög sannolikhet, trots då, ska man säga, konjunkturnedgången som kommer nu, ja. så kommer vi med hög sannolikhet världen att konsumera mer råolja Mer olja än man någonsin har gjort tidigare. Och Det är inte på grund av, OECD nu är vi inne på OECD-länderna. men Det är mycket västvärlden ja. som faktiskt minskar sin konsumtion av råolja. Ja. Men, men indien, det, Kina... och Kina, andra asiatiska marknader ja. växer sin konsumtion mer ja. än vad det sjunker i, i OECD-länderna. Och Det innebär att på hela totalen så ökar världen sin konsumtion av olja. till nya rekordnivåer. nya Många tror att olja är en väldigt cyklisk råvara. Ja, det kan man väl sätta ner. rent prismässigt har det varit väldigt stora slag. Ja. Men tittar vi på användningen, så har det bara minskat två gånger. Och 30 åren. de senaste Två enskilda kalendrar. Ja. och Det ena var finanskrisen ja. 2008–2009. Och nu under pandemin. Det är de två en, en, enskilda perioder ja under de senaste 30 åren, man kan titta ännu längre tillbaka. men det, det råliga har minskat. Det, det växer i princip varenda år. Mm. Inte jättemycket mer än 1,5 per år. eller något sådant. Ja. Och okay. där har vi ett problem. då. Att, att Det investeras inte i så nya tillgångar. Och vi är tillbaka på ESG igen. Ja. Det finns väldigt starka krafter mot företag, mot finansiella institutioner att investera mindre i den typen av tillgångar eftersom att det anses vara och att det är miljöskadligt. Släpper ut mycket koldioxid. Så att Mindre investeringar, med mer konsumtion. Va? Ja. Ja. Det driver ut. högre priser strukturellt. Men nu då låter det ju som att oljebolagen är ju väldigt lönsamma. Mm. Om de nu har investeringskostnader kring 60–70 dollar fatet och kan få ett utpris på 120 dollar fatet, då tjänar man ju en hel del. Däremellan. Mm. Det borde ju allt annat lika leda till en del Eh, liksom, som startar upp produktion på andra delar av världen där det inte ESG är lika aktuellt mm. så, som det är här i OECD-länderna. Borde inte det liksom, ge en överproduktion, över överflöd av oljan? Under helt så här, marknadsekonomiska förhållanden ja. så skulle det definitivt lätta. detta. Ja. Då har du ett antal eh, geografier där du har möjlighet att öka. Du har OPEC, som sådan, det är ju den karte, äh, oljekartellen, som ja. består ju av Saudiarabien och ett antal andra länder. Saudiarabien har möjlighet att öka. Vill man det? Nej, det vill man kanske inte. Var, varför inte Varför då? Ja, för man vill ju ha priser hö man vill ju höga priser. Mm. Men har de möjlighet att öka, ja. det har man. Sen har du Iran. får får inte öka. Men ja. där har de att öka en alltså 2 miljoner fat per dag. Varför får inte de öka? Ja, men Det har med sanktioner att göra. Okay, ja. Sen har du äh, Ryssland. Ja. har också dragit ner på sin produktion. men det är det, Eh, och de, är ju, de samarbetar fortfarande med Opec. det är ett Opec plus, plus står för Ryssland. Man går ihop och samarbetar kring att få så höga priser som möjligt. Ja. Och sen har du då jänkarna, eller USA. Ja. Där har du enorma reserver som är möjligt att sätta i produktion. Har man inte varit intresserad av att sätta i produktion, varför då? Stor osäkerhet. Stor, polit, stor ekonomisk osäkerhet och stor politisk osäkerhet med den demokratiska administrationen i USA. Just. Kring att, för det handlar väldigt mycket om skifferolja. Ja. Väldigt miljöskadlig, tar enorma mängder vatten, kemikalier och så vidare för att, så det, Men där har du också en möjlighet. Och faktiskt, Venezuela sitter på enorma resurser. men har ju varit underinvesterad och nationaliserad. Ja. Där det inte finns, en, det finns ingen möjlighet idag i princip där om inte man skulle ta in utländsk kapital för att få upp den oljeproduktionen. Ja. Så det, det är, så, men om vi hade haft en ren, ren marknadsekonomiska förhållanden på dessa då hade vi sett hög ökning av produktionen. Ja. Men så, så ser inte verkligheten ut? som ...står i teoriböckerna. Exakt. Ja, men det är Otroligt spännande. Men, men, men med det sagt då- så här, ...historien kan man ju också ibland påpeka- ...att den leapfroggar. Den liksom bara tar skutt framåt. Och det här med förnyelsebar energi- ...har ju varit i ropet länge. Mm. Känns nästan som att det blir mer och mer aktuellt- ...för varje år som går. Men när man kollar på de praktiska applikationerna- ...hur mycket energiutvinning och så vidare vi får ...så är det fortfarande ganska låg. Och vi vet att vi har en hög oljeproduktion- Finns inte det alltid en risk att den liksom kommer i fat att vi får till de här förnyelsebara energiproduktionerna? Eller känns det fortfarande avlägset? Nej, Det kommer komma och det kommer komma i, i ännu högre utsträckning än vad vi har sett ja. förr. Nu är det ju, finns det ju enorma, framförallt havsbaserade vindkraftsparker som är på gång. Ja. har ju någon utanför Skåne, till exempel som ska ha en, en, en elkonsumtion per år om vi tittar så. Mm. som motsvarar hela Skånes elkonsumtion. Till exempel. Det finns andra länder som tittar på liknande jättestora projekt. Ja, Tyskland till exempel satsar mycket, Danmark satsar mycket. och så vidare. Och va? Sen, men problemet med den produktionen är att den är väldigt beroende av vind. Ja. I natu ja, natur av, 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 av naturliga skäl. Eh, det innebär ju då att, att den producerar oftast betydligt som bäst då när priserna är lägre. Inte som lägst, men lägre. Så du, I genomsnitt får du ut kanske 15–20 lägre elpris som en vindkraftsoperatör Eller eh, jämfört med om du är en, en elproducent som har en säger, regl reglerbar produktion. Mm. Och Det innebär då att då måste man ta höjd för det. Men det finns ett väldigt stort intresse för att investera i vindkraft. Varför då? kan man fråga sig? Jo, för att det är så pass lönsamt. Det är låg produktionskostnad. ligger på, beroende på när man tittar, men kanske i svenska pengar, 10 öre per kilowattimme. Ja. Och nu har vi ju pris, har vi haft priser på flera kronor per kilowattimme. Ja. Men sen behövs det också en, annan, en, annan, en annan, och det är annan reglerbar kraft. Och det är vi inne på här, kärnkraftsdebatten. Ja. Och det, kan man inte kalla det för förnyelsebart kanske. Det, det är av sin natur i och med att det är beroende av uran. Då. Ja, ja. Men inte lika koldioxidintensivt. Nej, nej, men vi kommer behöva en kombination av, av, av flera. Vindkraft är en av de pusselbitarna, Jag är helt övertygade om det. och Det blir får ju alltid... Man brukar få massa arga mejl om att ja, men det, det ser extremt fult ut och så vidare. Men det kommer vara en av pusselbitarna som krävs, tillsammans med annat. Sol. Sol? Absolut. Um, blir Solcellerna blir allt bättre, och då att de blir lönsamma längre och längre norrut. Tidigare har tekniken varit som sådan att det var, i princip bara har det varit lönsamt så jag säger, i, i, i central, säg, Centraleuropa och neråt. Vi mm. har vi klättrat upp mot uh, Skåne och lite till. Så också det utvecklas, Och det har det har ju att beroende på hur många soltimmar man kan hitta på ett år. Men också den ska man komma ihåg, den elproduktionen är också av sådan form att den bara producerar när solen lyser. Självklart. Ja. Så det blir, är också väderberoende. Då, kan vi säga. Ja. Men då får vi lägga på den, på, tillsammans med vind ja. eh, och sol och annan reglerbar kraft, så tror jag vi kommer lösa den energifrågan. Men det är, det är, ingen lätt, det är ingen lätt ekvation. Det, det kommer mm. att krävas enorma investeringar. så har du ju transmissionskapacitet, eller överföringskapacitet på allt detta som har blivit en väldigt viktig fråga mm. eftersom den norra delen av vårt land det Jag producerar, är industri, ja, producerar extremt mycket el. Vi har mycket industrier som är väldigt glada för det. Mm. Man kan inte, trans, man kan inte skicka, överföra den el, elkapaciteten fullt ut till andra delar av landet. Ja. Och då än en gång, koppar kommer behövas när vi ska dra långa, långa el nu är vi tillbaka ja, där. Eh, koppar är en fantastisk metall när det gäller att leda elektricitet. Ja. Man kan faktiskt också använda aluminium. men om man tittar på... om Det beror lite på vad det är för kablar. Men när du säger högspänningskablar så är det, är det du använder man koppar. koppar. Ja. Och beror lite på priserna. I grund och botten är det, det är koppar den, den, den metall som man använder till att överföra elektricitet. Just det. Men Om man ska liksom försöka summera ihop det. då, så Västvärlden vill drivas mot förnyelsebar energi förnyelsebar slash liksom, låg koldioxidintensiv Man gör investeringar på de här områdena. Man minskar sin fossila bränsleproduktion eller bränsleförbrukning. Men det tar tid, sådana här saker. Och, men, men liksom, Så länge vi har Asien, Kina, Indien, Ryssland, övriga asiatiska länder där man faktiskt ökar sin energiförbrukning av fossila, då kommer det liksom vara en strukturell tillväxt. för oljepriset. Ja. Det hänger ju någonstans på Asien. Alltså det... ja. Så länge de fortsätter att konsumera vad händer då om det asiatiska maskineriet liksom börjar snurra lite långsammare? För Det är ju en realitet också. Kina har haft kraftiga lockdowns. Ekonomin börjar kanske ta lite stryk. Mm. Deglobalisering. Det som mycket har producerats i Kina kanske plockas tillbaka, långt ifrån allt mm. men på marginalen borde ju kanske kunna leda till att Kina konsumerar mindre olja. Ja, men Det tror jag. Det, finns jag. Inte det, scenariot? det scenariot finns absolut, men ja. om vi tittar på dem... De mer, mest realistiska se, efterfrågescenarierna så pekar ja. de i allt väsentligt på en ökad efterfrågan, om vi tar olja som exempel, då, ja. in i hela det här decenniet. Så ja. Det vill säga in i slutet på 20, ja. 2020-talet. Det finns till och med sådana scenarier som säger att vi kommer öka långt in på 2030-talet också. Men där blir det ju alltså någonstans i 2030-talet, då blir det ju mer... Då tror vi kanske kan komma i ett läge där eh, om världen elektrifieras betydligt snabbare än vad man ser idag ja. då, kommer det att, då kommer du hitta det vad man kallar för peak demand. Just det. Eller peak, peak konsumtion på, på olja, till exempel. Då, Och det, det, då kan du få en strukturell minskning av, man, av olja. men Har inte den flyttats fram hela tiden, alltså den här peak demand? Det har varit liksom, Peak-utbud var det någon gång man pratade om. Ja, just det Det var på 90-talet. och I början på 2000-talet där pratade man ju om peak-oil. Då ja. pratade man om peak-produktion. Det vill säga, Världen kommer inte kunna producera mer. Nej. Det visade sig vara faktiskt helt fel. ut. Och Det ja. finns möjligheter för, för världen att öka sin produktion. Kanske inte så bra, men, men så har det blivit. Ja. Men, men okay, Nu pratar man istället om peak-efterfrågan. Mm. Men eh, egentligen det jag var inne på var ju... Så här, det här är ju långt fram, visso, men, men då vet vi att då vi det är ungefär 10-15 år. Kanske. Eller så blir det 12 eller så blir det 24. Mm. Man har ingen aning. Men om jag skulle lägga det någonting i pensionsportföljen, då kanske inte det är oljebolag. Alltså... Beror det på när man går i pension? då Det beror på när man går i pension. Då <laughs> för viso. men eh, nej, så kan Man ju tycka att vill, man kanske inte vill gynna den typen av industri heller. Nej. Det får man ju titta som investerare. Alltså, vad, vad har man för betänkligheter? kring att att investera sen ska man komma ihåg att det finns ju Dåliga oljebolag och, och bättre oljebolag. Ja. Och så vidare. Va? Ehm, nej, men absolut. Har man en väldigt lång placeringshorisont. så att, att, att man ska placera pengar på 20-30 års sikt. eller något sådant, och så kan du fråga mig, Skulle du då investera i oljebolag? Nej, det skulle jag inte göra. Nej. Nej. Ja, men, det var ett tydligt <laughs> svar. Ja, men, jag gillar det. Ehm, men du, Christian, vi har pratat mycket metaller och olja. Ehm, ädelmetaller. Jag vet inte du väl du följer ädelmetaller. Men eh, vad är liksom känslan där kring ädelmetaller? F Adjö. Jag, har ju inte, jag är inte av den... kanske jag får ytterligare några arga även. Ja, men jag, ok. jag, jag är inte så extremt vad kan man säga, förtjust i, i, i guld, som, om vi tar guld som för Det är ju den metallen som man ofta tittar på. I mitt perspektiv så, så är guld en väldigt bra metall och väldigt bra råvara att investera i om du tror på en ultralätt penningpolitik. Det vill säga, Centralbankerna är, trycker mycket mer pengar. Mm. Man är uh, tillgångar och så vidare. Det är jättebra miljö för guld. Varför då? För det är det som ur, väl, absolut urholkar pengarnas värde. Ja. Ju mer pengar du trycker centralbankerna, det urholkar. Och det, och det är en, då, då är guld en ganska bra investering. Ja. Sen är det många som tror att guld är väldigt bra mot inflation. Men vad, vad, har vi, ja, vad, vad vi faktiskt har sett nu den senaste tiden när inflationen tagit fart är inte att guldet har tagit fart. Nej. Så skulle man ju faktiskt kunna tro i det läget. då. som säger många så här, ja, men man ska kolla på guld i kronor. Och, ja. då väljer man nån valuta som passar kanske. Ja. Men det visste, vissa svenskar tycker så här, ja men tittar man på guld i, i kronor och då kan man se att det har hållit emot bra. Absolut. Men vi jag, har jag även haft en inflation i, i dollar. sett och ja. Där har inte liksom, där har inte det sambandet funnits. Sen, sen kan man titta också på, guld, på guldet i att du har ju en eh, väldigt eh, stark Starka prisökningar vid några tillfällen om man tittar, går tillbaka 40-50 år. Ja. Och Har du haft lite otur att investera i just de faserna där du har kommit in väldigt högt då kan, har du, kan, du, kan du ligga med sjunkande reala priser i 10-20 år. Ja. Ja. Så det, det normalt sett är det ingen sån där... Tillgång är superförtjust ja, om, om, om vi går in i en situation igen med sjunkande inflation och att centralbankerna börjar trycka pengar, in, jag är jag inte säker på att det kommer bli så. Dock. Men om skulle, man skulle börja tro på det, ja. kommer det vara väldigt bra för guld. Just det. Men de här andra, lite mer alternativa, palladium, platina behövs ju i stor del till fordonindustrin och liknande. Det är mer industrimetaller. då ja. och, eh, nu är det faktiskt Pala, eh, Palladium och den råvaran Nästan alla tror att guld är dyrast, men palladium var faktiskt klart dyrast. I taget. Men det var av industriella skäl. Den är ju, glimrar ju inte lika, Nej. Li, li, lika fint. Och, uh, den påminner lite grann om, uh, om platinum i sin men i sin, uh, uh, i sin, i sin De användes mycket i industrin, mycket katalysatorer för avgasredning och så avgasrening. Det. Men det är ju också någonting som, som förmodligen kommer att, att man minska minska efterfrågan på om man tittar väldigt långt fram. Förvärvningsmetoder kommer att försvinna. Vad är det som gör Ädelt, med ädelmetaller? Alltså guld, silver? Ja, men det är ju en grupp, av, det är en grupp av metaller i det periodiska systemet. Ah, okay. som, som, som man klassificerar som det, helt enkelt. Dels, nästan alla av dem är väldigt, finns i väldigt liten kvantitet. Om du ah, okay. tar all, all guld som någonsin har producerats så ryms man säga, det ryms under Eiffeltornet. Ah, okay. ah. Jag tror det är en kub på 22 meter eller nåt sånt. Där. Ja. Då, då tar du allt guld som någonsin har producerats. Om man tar allt stål som någonsin har producerats? Så då ryms inte det. Det är rätt mycket mer. Det är 1,7 mm. miljarder ton stål per år. Oj! Per år, ja. Så Järnmalm är en, en väldigt vanlig råvara ja. och guld är på den andra sidan. Då. Så det finns väldigt lite av den. Ja. Ja, det, det är inte svårare än så. Uh, nu, nu börjar vi in på liksom, science fiction-delen. här men, men... Så här, det har ju länge spekulerats, framförallt i Hollywood, Det här liksom med meteoriter och uh, utanför jorden och liksom prospektera på råvaror. Mm. Är det här på vissa delar en realitet? Alltså börjar en del bolag, märker du det? Att finns, finns det vissa bolag som börjar fundera de här banorna? För att vi har ju bara så mycket resurser på vår planet. Nej, Det finns inga praktiska exempel. Äh, inte på meteoriter och sånt. där. Och var, varför då? Jo, för att det skulle bli så extremt dyrt. Då. Än så länge? Men... Ja, ja men precis. Så är det ju, va? Men om du tittar på, tittar på de, den, den guldproduktion som är idag är absolut dyrast så ligger den kanske på, ja, ligger på 1 500 dollar per ounce. Kanske. Ja. Och vad har vi guldpris på idag? Runt 1 800 dollar per ounce. Men, men det, det mesta guldet som är outvi, outvunnet i det finns i havet. Ah, okay. havet inne. Det, är bara att det, det är så otroligt små kvantiteter, ja. så att utvinna ett downs guld där kostar långt över, tror jag, långt över 2000 dollar per ams, så det är ändå inte lönsamt. Nej. Så att det här du kallar för science fiction eller lite mer okonventionella brytnings och produktionsmetoder, det ligger nog en, ligger en bra bit bort. Ja, ja. Då fattar jag. att Det är mer logiskt. Att... Gå ner i haven än och börja leta upp. Skicka upp eh, någon, eh, någon, någon jagare till månen kanske. Ja. Om det nu skulle finnas mycket guld där. Det har inte jag hört att det finns dock. Men, <laughs> eller jag, inte vet jag. En ja. mars, mars eller något sånt där. Nu ja. ska du frakta hem detta då. Men då, då kan man ju tycka kanske att då är ju guld passade bra. För det har ju ett väldigt högt värde per, per uh, viktenhet. Just det. Men där är det nog uh, en tid bort. Okay. <laughs> <laughs> ja det ser man. Ja. Uh, Mjuka råvaror, för det finns det också. Eh, så vi har ju också. Livsmedelspriserna har stigit kraftigt. Eh, också som en konsekvens av invasionen av Ukraina. Mm. Viktig producent för vete majs i Europa. Oh. Nu vet, du följer kanske inte rå, mjuka råvaror så mycket? Eller? Det är min eh, kära oh. kollega, eh, Kalle Persson, som kör dem eh, okay. på Handelsbanken. Så jag tittar inte på dem på daglig basis, men eh, det, går ju, det är ju ändå... Det är ändå en viktig råvaruprodukt även vi inte ja. lägger prognoser på dem. Nej. Men vad vi kan konstatera är att det är väldigt, extremt väderberoende. Just det. Jag följer till exempel bomullsmarknaden ja. som också är väldigt väderberoende. Och ju mer oförutsägbart klimat du får vilket många inom vetenskapen tror att det är dit vi är på väg och redan är på väg. Ja. Ju svårare blir det också att planera sin, sin produktion av soft commodities eller mjuka råvaror. Och det klassificerar man ju så här spannmål, vete, korn, havre och Ja, Bomull och, och annat. Va? Ja. Väldigt beroende av nederbörd och hur, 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 hur klimatet utvecklas. Och där blir Det blir svårare och svårare och det slår ju på den här typen av produktion. Ja. Så den, den, den är ju faktiskt olycksbådande illavars och illavarslande på just många håll. och kanter. Och kanter. Sen är det också, om man tittar på just den delen som är, som är spannmål Är också väldigt beroende av vad är priset för konstgödning. Och konstgödning idag baseras baseras i princip bara på... Eller inte bara, men där, i Kina använder man mycket kol. Inte jättekul. Nej. Eller uh, rysk naturgas. Kanske inte heller jättekul. man ah. <laughs> <Och> tittar på... <laughs> cool, ja, lite så. Men Sen finns det också många stora bolag i, ja. i USA som baserar okay. på amerikansk naturgas. Men det är fortfarande fossilberoende. ska man komma ihåg. Ja. Men nästan allt konstgöring idag görs på fossil... Fossila, används, används, använder ett fossilt bränsle i grund och botten. Som också det är högre priser. Ja, ja. ja precis. Va? Och Det är ju det är någonting som trycker upp priserna på konstgödning. Och blir konstgödning dyrare så blir det också, får det ett pristryck upp på spannmål. Måste ju vara de här geopolitiska faktorerna som spelar in. Va? Ah, ja, det, det det, det, det ser inte speciellt kul ut, det kan jag inte påstå, just för, för matpriser och sånt. Nej, och då för då, om vi bara tar bummel, då, då har vi även där sett en uppgång på 100 procent sedan liksom mm. två åren. Det har ju dubblat sig. Det låter ju som att den trenden kommer att fortsätta, då. För allt annat lika för konsumtion. Nu är det klart, går ju konsumtionen ner så kanske efterfrågan går ner, och det borde ju då Exakt. stabilisera priset. En, en ytterligare tanke som slog mig var ju det här med. Alltså och alltså, Nu pratar vi mycket om brytning. Mm. Brytning av metaller eller liksom, även då softs. Bomull liksom, odlar man fram. Hur effektiv är den globala ekonomin på att återvinna råvaror? Mer och mer effektiv. Ja. Och det är en väldigt, eh, säger, en väldigt spännande sektor som kommer att bli ännu mer spännande. Ja. För, för jag tror vi, nu, om, vi, om vi hittar tillbaka till eller den här cirkeln vad vi började diskutera, så, ja. så pratar vi om är det är en ändlig värld. Va? Hur mycket kan vi öka konsumtionen egentligen av råvaror? Ja, eh, ja det blir bli svårt. Men för att kunna, kunna göra, använda, jag jag få ett ökat välstånd i världen, då måste vi arbeta mycket mer med återvinning. Ja. Och då fi, finns det redan mycket återvinning på plats idag. ska man komma ihåg. Det återvinns till exempel redan idag jättemycket aluminium. Jag kommer inte ihåg siffran exakt, men jag tror det är höga 90% av allt, allt aluminium som någonsin har producerats, är fortfarande i omlopp. Ah, okay. I form av, titta på läskeburkar och sånt där, till exempel. Ja, det. Den, det är oftast återvunnen, mycket återvunnen aluminium. Och så finns det på stål. I Europa idag vi finns det väldigt mycket återvunnet stål. Det vill säga man matar in skrot, gamla bilar etc. Ja. Bilstål som matar in. Det finns elektronikåtervinning. Ja. Boliden har en sån uppe i, i, i Skellefteå. Mm. Och så vidare. Det finns många sådana exempel i världen och det, det är något som växer kraftigt. Vi har ett, ett helt nystartat företag som, eller ett nystart, en nystartad produktion som kommer igång vilken vecka som helst av återvunna kläder. Som heter Renewcell i, i Sundsvall. Ja. Och så vidare. Så det, det, det är något som kommer komma väldigt starkt. Och, SSAB, till exempel, är ett stålföretag. De kommer ställa om hela sin produktion till att, använda mycket mer, att återvinna stål i betydligt högre omfattning än vad de gör idag. Ja. Så att det är en sektor som växer kraftigt. Ja. Och det är där man då kanske ska leta om man vill leta efter framtidsbolag. Mm. Eh, kanske då i kombination med de som prospekterar eller bryter. Så att säga, mm. Men, eh, men, men alltså, ah, så länge råvarupriserna är på en väldigt hög nivå då finns det ju alla anledningar att försöka åter, återvinna. Det gör det ju även om priserna skulle vara lägre på grund av andra skäl än ekonomiskt. Men just ekonomiska skäl är väldigt hög incitament just nu. Ja, men det är det. Det, är det. Och det kommer att bli, mycket ur ett miljömässigt perspektiv så kommer det vara nödvändigt för världen och för samhället att jobba mycket mer med återvinning. Ja. För att, det, det kommer att Man kan inte bara förlita sig på att hela tiden utbryta ny råvara. Det kommer inte att funka, tror jag. Ehm, och det driver också kostnaderna, som man kommer ihåg för att det blir dyrare och dyrare att producera. Så vi kommer behöva arbeta mycket mer med återvinning. Sen är det återigen det här då är det konjunkturella eh, fenomenet och vi är nu inne i en konjunkturnedgång och som kommer att vara in i, förmodligen in i 2023. Och så har den strukturella som är ändå fortfarande positiv i form av om vi tittar på priser över tid. Ja. Vi kommer att få se, jag, tror, jag tror vi kommer att få se nya rekordpriser på en mängd råvaror vid nästa konjunkturuppgång kanske om 3-4 år eller något sånt. Ja. Intressant. Där, där har vi utblicken framåt. Ja. Eh, vi får se helt enkelt hur rätt du har, eller vart, vart det tar vägen. Men det är ju däråt pilarna pekar just nu. Mm. Eh, Christian, stort tack för att du kom hit till Sparpodden och, och delade dina tankar och insikter om råvarumarknaden. Mm, tack så mycket. Och eh, till er som har eh, lyssnat och tittat hoppas att ni har fått med er en hel del tankar om just råvaror. Med det sagt, vi ses och hörs igen nästa vecka. Ciao!